Härligt alla heliga där ute. Vi önskar er ett gott nytt år. Synkat och fint. Jajamän. Fantastiskt. Idag kommer ni att få se ett riktigt härligt bänkpresspass. Jajamän. Mm. Fullt tryck i källaren. Tuffa tag på skivstången. Och fullt med vikter så gott det gick. Ja. Mm. Inspirerade av varandra. Som vanligt. Som vanligt, ja. Jajamän. Det är inspiration i livet. Det är det man får kämpa tillsammans. Så är det. Men nu är det dagens, årets sista dag. Inte dagens sista år. Utan årets sista dag. Mm. Och då ska vi köra ett pass som sagt var. Men du, hur går det med nyårsmiddagen? Ja, men det blir nog bra tror jag. Vi ska byta kläder. Innan middagen kommer vi att byta kläder och vara finklädda. Och så blir det någon härlig nyårsmiddag. Och det hoppas ni när ute också har. Att ni har det bra så här. Sköter om er. Jajamän. Ja. Så ser vi fram emot 2024 med nya härliga, roliga träningar och tävlingar och annat. Tävlingar och sånt. Kul. Oavsett så kan vi bara säga att vi syns och hörs igen. Ja, ha det bra. Det vet vi. Hej. Hej. Galantus. Galantus, tantus. Tantus galantus. Heter du det på latin? Jajamän, det är mitt latinska. Monsternamn, tantus galantus. Starkus tantus galantus. Alltså är det stark. Är det själva kategorin starkus då? Ja, kategorin starkus. Och så tantus. Och tantus galantus är liksom mitt egna artnamn. Ja, artnamn. Thank you.
Ja, i det läget så går det. Bra. Soja. Bra. Soran! Ja, bra! Tack älskling!